sitter jag tillsammans med en av Sveriges roligaste män, Thomas Oresson. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Du är ju komiker. Ja. Och då brukar man säga att man är rolig, för annars vill man ju inte avslöja vilket jobb man har. Nej, jag försöker vara rolig. Ja. Jo, men jag är ju, i botten är jag ju skådespelare, och så har jag jobbat jättemycket som regissör också. Fast det är som komiker jag försörjer mig. Hur kommer man på det att man är rolig och faktiskt kan försörja sig på det? Ja, man kommer inte på det så att man kan försörja sig på det. Man kommer på det att man märker att alla runt omkring en tycker att man är väldigt rolig. Och sen är det någon som säger att, ja, men borde inte du pröva det där? Och så prövar man det, som då i det här fallet var stand-up comedy. Och så har det funkat. Hur var ditt första stand-up-gig? Usch, det var inte roligt. Nej, men man blir så, alltså, jag var livrädd ganska länge. Men nu är jag inte lika rädd längre, utan nu har jag en nyttig nervositet, alltså, som gör att man spetsar till det. Mycket så att man känner sig träffad, är det du säger? Alltså, jag tror man känner igen sig och i viss mån träffad. Som förälder tror jag att man kan känna sig träffad i mycket av det jag säger. Och jag vet att du har ju barnbarn. Är det så att de ger dig väldigt mycket inspiration också? Otroligt mycket. Alltså, det är egentligen bara att sätta på bandspelaren och sen sno deras ord. Är ju inte bara komiker, utan du håller lite föreläsningar också, Stefan, va? Jag föreläser om hur vi pratar med varandra, hur vi kommunicerar, hur vi missförstår varandra, medvetet eller omedvetet och så vidare. Jag tror att jag kan ge rätt mycket bra tips på att man får fram sitt budskap och att man kan nå överenskommelser. Och det tror jag är väldigt nödvändigt just idag. På en skala 1-10, hur tycker du att vi kommunicerar just nu? Jo, vi kommunicerar ganska bra. Med, du och jag tror jag förstår varandra. Men om de som tittar på den här filmen förstår vad vi egentligen pratar om, där är vi väl inte mycket mer än en svag sexa. Vilka är det som bokar Thomas Oresson? Det är det, Talarkompaniet. Ja, men kunderna tänkte jag på. Vilka kunderna? Är jo, nej, det är väldigt, väldigt olika. Det är så brett. Ibland står man i Blå hallen på Stadshuset i Stockholm och pratar med 1200 tandläkare om hur de ska kommunicera med sina in på firman, eller med de som sitter och öppnar munnen. Och det är att, eller så sitter man på en liten firma som har 12 anställda och så har man en halvdag med lite, ja, lite workshop om hur vi kommunicerar, va? Thomas Oredssons bästa längdhoppsresultat, vad säger du då? Åh herregud, jag tror jag kom över 6 meter någon gång i något skolmästerskap. Ja. Det är fantastiskt, ja. Bra. Jag var snabb på korta sträckor. Och så det var kom jag riktigt imponerande. Ja, då säger vi så här att här sitter Rika Johansson och detta är Thomas Oredsson.